Varsågoda. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Och som sagt, vi vet, Lars-Erik har ju varit med och varit rådgivare och vet vad som hände inom kulisserna i Köpenhamn, inte annat. Och jag sitter också som rådgivare till den kinesiska regeringen i olika sammanhang. Ankin är en aktiv människa som varit i Panama och varit med och följt förhandlingar i många, många år. Och bär ju på mycket av det civila samhällets åsikter när det gäller just förhandlingarna. Och då först tänkte jag bara så här, det finns ju mycket då orosmoln och vi hörde ju annars att vi ska inte vara för deppiga. Vilka möjliga segrar ser ni inom räckhåll? Några framsteg kanske man skulle kunna våga skissa på inför Durban. Vad skulle kunna hända som är positivt? Eftersom jag i grunden har en inställning om att som bygger på rent empiriskt stöd att hela förhandlingsupplägget är felaktigt så kan vi ändå säga det att möjligen så skulle man kunna tänka sig att några länder på utvecklingssidan skulle kunna frigöra sig från tanken på att allt måste stoppas in i samma påse vid samma tillfälle och att man alltså till och med skulle kunna komma fram på vissa saker som finansiering och skogsfrågor. Det är en möjlighet, alltså, och till och med kanske göra avslut på skydd det. Skydd av regnskog framförallt. Ja, alltså att det viktiga är ju i så fall att göra avslut på det. Va? Mm. Men för närvarande är det för stora politiska låsningar för att se att man liksom vill släppa iväg de enklare bitarna om att det låter följas av de som i grunden jag anser är omöjliga att göra avslut på. Mm. Är det den frågan du mest ser liksom? Ja, på alltså, jag vet inte hur jag ska svara på det, för att egentligen så tycker jag då att efter 5 år sedan Bali så måste man ju faktiskt ta sin allvarlig funderare på, är det något fel i det här upplägget? Mm. Det finns ju liksom inget empiriskt stöd, det är ju helt rätt att det var rätt många som visade, tycker jag, en imponerande oförmåga att förstå vad som hände innan Köpenhamn, eftersom så många, inklusive ministrar, sa att nu skulle det fanns ingen plan B, nu skulle allt gå i mål, och det fanns liksom inga förutsättningar. Det är många efteråt som man säger, det fanns ju egentligen inga förutsättningar. Men man kan ju inte hålla på så här år ut och år in och liksom åka på massa stora globala möten, Sydkorea nästa år, och hela tiden ha med sig om att det här kommer nog inte att gå fullt ut. Alltså problemet i det här fallet är att vi har ju faktiskt, det handlar om klimatet. Det är ju det är ju där problemet ligger och vad som händer med det. Ankin, vad kan du se som möjliga då framsteg? Ja, när man var i Panama så är det ju lätt att grotta ner sig i de här möjliga alla låsningar som finns och alla problem som är på vägen mot Durban. Så därför tror jag det är viktigt att lyfta blicken lite grann och titta på vad handlar de här förhandlingarna om egentligen. Och då är vi tillbaka till det som Johan Rockström pratade om i morse. Och det är de frågorna som inte är förhandlingsbara. Och det är att vi måste lyckas. Vi måste hålla jordens uppvärmning under 2 grader för att vi ska undvika en mänsklig ekologisk katastrof. Och då krävs det helt enkelt att vi lyckas på den globala nivån. Det är jättebra att vi går vidare inom länderna, men det här är en global utmaning som måste lösas globalt. Och om man tittar då på vad som finns i Panama och vad som finns inför Durban, så finns det ett legalt bindande ramverk. Det finns en hel del åtaganden att bygga på och det finns en process, ett ramverk inom FN för att förhandla om det här. Och det enda som saknades i Panama och som verkar saknas nu inför Durban, det är den politiska viljan. Och det här är ju också det som är möjligheten inför Durban, för att här finns det möjlighet att kliva fram och bli klimathjälte. Och i främsta hand nu så tänker jag på EU här, för att om vi tittar på Kyoto-protokollet så är det en av de stora knäckfrågorna inför Durban. Och det handlar om ifall vi ska behålla det här ramverket eller om vi ska riva det och börja bygga någonting nytt. Och som Johan påpekade i morse så finns det inte speciellt mycket tid. Så att om EU skulle kunna kliva fram i det här läget och åta sig en andra åtagande period, så tror jag och många med mig att då kan det bli ett momentum där man faktiskt sätter en positiv press på andra länder att gå med och att också kicka igång de här nödvändiga förhandlingarna om ett ramverk och åtaganden för alla länder. Så att jag tror att möjligheterna finns här. Det som gör att det är så mycket pessimism är för att det är ingen som tror att den här politiska viljan kommer att mobiliseras. Men jag menar, här ser jag ändå en möjlighet att om vi skulle kunna mobilisera tillräckligt mycket politisk vilja, det här som vi har pratat om under hela dagen, att gå före, att visa vägen, att i det här läget så är det inte en bra taktik att vänta ut alla andra och säga att jag gör ingenting förrän alla andra gör någonting. För den taktiken vet vi inte kommer att fungera. Så att i det här läget gäller det bara att kliva fram, vara ett föredöme och hoppas att få med sig de andra. Så att om man tror på politisk vilja, då kan man ändå vara lite optimistisk. Och då pratar du om den stora frågan, är sån här Kyoto 2 eller fortsättning av Kyoto. Fanns det några sån här småfrukter som man skulle
kunna säga att de är nästan säkra. Sen är den stora jackpotten då man lyckas få en förlängning. Finns det någon småfrukt som du kan tänka dig? Håller du med om regnskogsfinansiering exempel? Är det en sån? Ja, alltså det finns ju en hel del små områden som du nämner, som har nämnts idag också, där man kan gå vidare. Men vi måste ju lösa de två knäckfrågorna, och det är ju ändå det globala ramverket, Kyoto-protokollet och finansieringen. Och tyvärr så är ju finansieringen ingen småfrukt, utan det är ju en av de stora fundamenten också. Och det här som Johan sa i morse om att u-länderna gemensamt har ju faktiskt gjort större åtaganden än vad de rika länderna har gjort. Men då måste vi komma ihåg att många av de åtagandena är ju direkt knutna till finansiering från de rika länderna. Och tyvärr det vi ser idag är ju att de rika länderna har ju inte sagt någonting än om hur finansieringen ska se ut från 2013 fram till 2020. Så att finansiering är ingen sån där lågt hängande. Det är ingen lågt hängande, men det är en annan stor knäckfråga som måste kräva politisk vilja. Lars-Erik, kan du förstå varför det är så förbannat svårt att gå med på ett nästa Kyoto-period? Nu har man ju så ändå försökt det där i Köpenhamn, det kollapsade, var vi kvar? Ska vi inte vara generösa och säga att vi måste ha en brygga? Det är inte stora delar av världen som skriver på, men det blir som en form som ändå löser rätt mycket av låsningar. Och alltså, varför är man så rädd när det är så litet åtagande? Det är inte rädsla. Det är alltså, man måste ju förstå vad det här handlar om. För det första, så menar jag, när det gäller Kyoto så är det ju rätt mycket en teknisk fråga. Det är klart att det diskussionen har ju förts inom EU i stort sett sedan 2008. Mm. Ja eller nej till en ny åtagandeperiod. Den senaste bedömningen som då kommer både från klimatkommissionären och det hela är ju det att man kan göra en sån markering, det har ingen betydelse. Vi vet att det inte leder till någonting. Mm. Det är ingen som tror att de andra länderna då säger Ryssland, Australien, Kanada, Japan och USA, att då hoppar vi också på. Alltså det blir inget ikraftträdande. Men alltså, det är en teknisk fråga tycker jag. Jag tycker det man måste förstå. Är det inte en förhandlingsknut ändå? Säg att det till och med kan vara en symbolhandling. Ja, men det man måste förstå egentligen, och det är den diskussionen som förs alldeles för lite, det är vad är det man behöver lägga i ett legalt bindande ramverk globalt sett? Och då skulle jag starkt vilja ifrågasätta att man ska lägga mitigation där. Därför att det har jag hört ifrån ledare i Indien och överallt, man ger upp sin nationella integritet att själv få bestämma. Och då kan man säga så här att Copenhagen Accord, det som då var förhatligt men som ju faktiskt ändå många säger var grunden för Cancun-dokumentet, där lyckades man ju få alla länder ändå, även om det inte var tillräckligt, att säga någonting i siffror. Hur mycket ska vi reducera våra utsläpp? Mm. Det bygger på någon sorts naiv tanke att för det första, att gör vi det legalt bindande, då kan man pressa länder att göra mer än vad de vill. Det andra är någon naiv tanke på att det finns något sanktionssystem. Att om man inte följer sina åtaganden, händer någonting fruktansvärt. Det händer inget fruktansvärt i FN-systemet. De har inga sanktionssystem. Det är bara att konstatera att nej, vi klarade inte göra det här. Så att alltså, på något sätt så tror jag att man skulle kunna komma mycket längre ur klimatets synpunkt om man tar mitigation-delen och lägger det inom ramen för en politisk överenskommelse. Jag ska komma ihåg att när det gäller utsläppsbegränsningar, Kina och USA har nu globalt sett 43%. De två länderna står för 43% av de globala utsläppen. Alltså, varför ska 194 länder sitta och förhandla och försöka tro att de ska kunna pressa Kina och USA att göra mer än vad de... Alltså illegalt. Mm. Alltså det är, för det är precis som Rockström och andra säger, vi måste ju faktiskt agera nu. Vi kan inte hålla på och sega i förhandlingar i 5 år till och sen får man ett uttunnat legalt bindande avtal som ändå inte fixar. Men vi prövade ju den här knytkalasmodellen kan man säga i Köpenhamn, och det blir inga höga siffror ändå. Det var inget bindande. Nej, men det är ju faktiskt det första gången man har kommit fram med en överenskommelse även om det var politiskt bindande. Mm. Och jag skulle vilja säga så här, där får jag ändå säga att jag tror att det hade aldrig gått att komma dithän om det inte hade varit så uppenbart under de 2-3 veckorna att det inte fanns någon möjlighet att få fram ett legalt avtal. Mm. Det satt ju liksom pressen på att ändå få fram någonting. Det hela startade i mitten på juli 2009 som egentligen att få fram någon form av att komma längre än ett pressmeddelande från Köpenhamn. Mm. Det var det som var orsaken till Copenhagen. Men andra delar kan du tänka dig ha legalt bindande. Finansiering kan vara legalt. Absolut, det finns ju jättemycket som måste vara. Ska man försöka hitta ett system för en utsläppshandel? Ska man hitta ett system för finansiella transaktioner? Vill man nu bygga på något CDM-liknande så måste man ha globala överenskommelser. Globala överenskommelser och standarder. Alla pratar ekonomiska styrmedel. Jag lyssnar på vad som sades förut. Mm. Man glömmer det här med att det finns ju skarp lagstiftning att säga olika saker. Ankin, är det fel fight det här med bindande avtal? Nej, jag tror att man ska inte se det som
antingen Kyoto-protokollet eller de andra stora förhandlingarna, utan det här är någonting som måste pågå båda två. Och jag tror att det som är stora vikten med Kyoto-protokollet just nu, det är att överbrygga den stora förtroendekris som finns i förhandlingarna, där de rika länderna har svikit när det gäller finansiering och nu tänker man också svika när det gäller Kyoto-protokollet. Och den signalen man ger att den rika världen inte tänker gå vidare i det här, det tror jag att där är det väldigt stor symbolvärde att gå vidare i Kyoto-protokollet, vilket inte alls utesluter att man fortsätter de andra förhandlingarna kring ett avtal som alla länder ingår i. Och sen så tror jag att det är väldigt tydligt i Panama också, just den stora besvikelsen när man pratar med delegater från U-länder kring hur det bristande ledarskapet just från de rika länderna, att det inte verkar finnas någon commitment. Så där tror jag att fortfarande att Kyoto-protokollet är väldigt viktigt och vi bör gå vidare där, men naturligtvis fortsätta förhandlingarna i det andra spåret också. Mm. Vad tror du är problemet? Varför är man så? Det är ändå 13% av utsläppen. Såklart, det är ju inte det hela balletten, utan vi måste hitta ett större avtal. Är det liksom att hitta en brygga? Och är det frågan, det jag tror då, eller har trott, det är väl liksom att den här fördelningsansvaret, alltså rättvisefrågan i Kyoto-avtalet, är det det som är spöket? Att man faktiskt står att den rika världen ska betala för den utvecklingsländernas förändringar? Och klart, Kina och Indien börjar bli lite smårika och det är lite sticka. Ja, jag bara lite ironiskt där. Det är ju helt klart att det finns ju inga hinder för EU att gå vidare i en andra åtagandeperiod, men en intern lagstiftning finns där redan. Där är inte problemet, utan det här är ett väntaspel där man framförallt använder, Kina har blivit en utmärkt ursäkt nu för rika länder att inte göra någonting. Det är ett skäl till att inte agera, och jag menar det är så uppenbart över allt vi har pratat om idag att det här är helt fel inställning att ha. Här gäller det att gå vidare. Och då handlar det om att EU måste ta sitt ansvar och gå vidare oavsett vad som händer med de andra länderna. Sen så tycker jag också att det här att dela upp i annex 1-länder och U-länder, att göra en sån grov uppdelning, naturligtvis är den inte hållbar. När man tittar på Kina, Indien, basic-länderna, så går det inte att jämföra med Malawi och så vidare. Men då finns det ju ett utmärkt sätt att fördela den här bördan. Och Stockholm Environmental Institute har tagit fram ett jättebra index på hur man borde fördela bördan utifrån det historiska ansvaret som man pratar om inom kommissionen och också efter kapacitet att betala. Och sen också naturligtvis en andra stora globala utmaning, fattigdomsbekämpningen då, att de allra fattigaste inte ska vara med och betala. Och om man tittar på det indexet så är det ju snarare så att vi då inom EU som tjatar så mycket om de här basic-länderna, men tittar man på det indexet så är det snarare så att ska vi fördela bördan rättvist och inte efter EU-länder, så ökar ju snarare bördan på EU och Sverige. Eftersom våran historiska ansvar, våran kapacitet och antal fattiga lägre gör att vi faktiskt ska ta en ännu större del än vad vi gör idag. Men då behöver inte Kina just få pengar av oss i det paketet kanske, eller? Alltså, om man tittar på Kina idag, nu finns inte graferna här, men så har ju de fortfarande, det här är ett land som växer otroligt och som har mycket pengar, men som också fortfarande kämpar med en stor andel fattiga. Och det måste vi komma ihåg. Är det här, tror jag, är Kyoto-skräcken ligger i den här fördelningsnyckeln? Nej, Kyoto-skräcken, i den mån det är en skräck för Kyoto, det är väl snarare så att det är sunt att ställa sig frågan. Ja, men under Kyoto, den första Kyoto-perioden, har utsläppen aldrig ökat mer än någonsin historiskt sett. Nu har vi då frågan, ska man då gå in i en ny period där man vet att många länder inte vill vara med? Jag tror inte man kommer upp till de krav på täckningsgraden. Alltså, vi visste inte hur mycket slökat. Gå tillbaka till konventionen. Det är en alldeles utmärkt konvention som faktiskt är signerad utav världens länder. Och se, vad kan vi utifrån det som sägs i konventionen göra än att binda fast oss vid teknikaliteter och juridiska finesser. Alltså det är det som jag tror är det viktiga, för att konventionen talar om problemet allvarligt och att det ska göras. Där finns ju de här grundelementen om att alla har en ansvar, men det är olika ansvaret, alltså underförstått utvecklingsländerna. Jag menar, Kina har per capita utsläpp som är större än Sveriges idag. Och det är klart att alltså det är ingen skräck. Alltså jag tycker inte att Kina är ändå ett problem i USA som egentligen inte ens har en nationell klimatpolitik. Det har faktiskt Kina i sitt 12-15-årsplan. Men tror du att industriländerna är beredda att betala för de utsläppsminskningar som de lovar att göra om man får lite resurser? I Kina? Nej, jag tänker på utvecklingsländer ja, i stort. Det finns helt betalningsvilja. Alltså, då skulle man ju göra en historisk reträtt ifrån. Alltså, jag kan inte säga att USA sluter sig kanske, men jag kan inte säga att EU skulle göra en historisk reträtt ifrån tidigare åtaganden, om man inte säger sig att man var villig att bidra till en sån utveckling i de här länderna. Och väl att märka, flertalet av jordens länder behöver faktiskt inte minska sina utsläpp. De ska se till att de inte ökar i takt med sin ekonomiska tillväxt. Frågor?
Ja. Hej, jag heter Johanna Laxo och jag hade en fråga till Anna om det är okej. Absolut. Jag är lite intresserad av vad det är för linje som du förhandlar om när du representerar Sverige. Den linjen ska vi höra av Lena Ek snart. Mm. Det är därför vi har glädjen att se Lena Ek här redan nu. Så det är hennes roll att berätta om den svenska linjen. Tror jag. Då tar vi nästa fråga. I väntan på det så tänkte jag höra här båda två. Vi har ju diskuterat rätt mycket idag att liksom, och det fick bekräftat av Anna, den här teaterövningen som pågår. Att det låtsas vara väldigt svårt, dyrt och man spelar poker med varandra och helvete, jag kan aldrig bjuda på någonting och det går till, ja du vet. Och samtidigt så vet man att vi tjänar ju pengar på det här. Och EU ligger ju nästan framme i sitt mål redan nu. Det är 2% kvar. Varför håller du på med den här dansen för? Alltså, vilken dans tänker du på då? Sitter 20% till EU, ja det lovar vi faktiskt och då har vi gjort jättemycket. Och 30% orkar vi inte med. Men det är det med det. Och så har vi 2% kvar att nå det målet. Och så sitter alla och låtsas som att det är svårt. Nej, men ja, alltså, men det är vet ju du, det vet och du. Och vi ligger ju långt före vårt eget mål. Vi hade Kyoto plus 4, vi gick minus snällt 12. Om EU, den diskussionen har ju följt hela tiden sedan beslutet fattades i december 2008. Och då kan man ju säga så här att då kanske inte det var helt klart. Men alltså, för det första tycker jag när man håller på och säger att alla är dåliga i väst och EU är sämst. Det är inte faktiskt så. Va? EU är faktiskt bäst i väst. Är det typ låg nivå kanske? Alltså, ja, men det är skitsaksamma om det är låg nivå. Man kan vara bäst ändå. Va? Ja, och då är det faktiskt så här tycker jag man måste se det som att vårt system, vi har en klimatpolitik som vi har lagstiftat om. Mm. Och går man på 30%, den diskussionen försiggick den natten. Ska man gå på 30%, ja då det kan man inte bara säga utan då ska vi ha lag. Mm. Omformat i lag va? Nej, det är så svårt. Och det är väl klart att då vet ju du säkert också att börjar vi knäcka och bryta upp ifrån de länder som ändå ställde upp på 20% va? Då ska vi omförhandla hela paketet och så ska vi upp till 30%. EU funkar ju inte så att man bara går ut och säger att ja, vi tar 30% istället. Det är inte så. Nej. För vi måste ha lagar, lagstiftning bakom oss. Och pratat. Men jag tror ju att som du indikerar så tror jag att när det börjar närma sig här så blir det ju inga problem. Nej. Att ha 20-30. Men är inte det ganska jobbigt tycker jag att man sitter och jorden liksom får det sämre och sämre? Jag tycker faktiskt att det är skamligt för att i det här läget där det är akut, här är mänsklighetens överlevnad står på spel och i det läget så börjar man så grottar man ner sig i förhandlingstekniska och skälet då som du frågade, varför kan vi då inte gå vidare? Och det är ju det att vi sitter och håller på våra positioner för att vi alla andra ska med. Mm. Och i det här läget så tror jag snarare att det är ledarskap och det är högre ambitioner som gäller. Och det enda som skulle kunna rädda det här i Durban det är att någon kliver framåt och faktiskt visar vägen och försöker dra med sig de andra. Och jag tror inte att det finns några andra lösningar. Och det är därför alla har så låga förväntningar, för att det är ingen som förväntar sig någon politisk vilja här. Och jag tror att det enda sättet att lösa upp det här. Och jag tycker att är det några som ska göra det så bör det vara EU. Och efter Panama så var vi några NGO:er som satt och utvärderade veckan. Och det var ganska deppigt och vi var väldigt besvikna på våra ledare. Och så var det någon som sa det där, att ja, fast vi har ju faktiskt de ledare vi förtjänar. Och lite grann är det som kom upp i tidigare panelen att det som krävs nu är ju att förutom att vi röstar på våra politiker vid valet så måste vi börja ställa krav på vilken politik vi vill att de ska föra. Och det jag tycker mig höra idag är att både näringslivet, facket, civila samhället i stort vill ha en ambitiös klimatpolitik och då måste vi också utkräva den av våra politiker. Och då räcker det inte att de bara ska ha bra positioner utan de ska faktiskt driva dem aktivt också i EU. Och jag vill att EU också ska driva den politiken som man ändå säger sig ha aktivt i förhandlingarna. Och jag tror att det enda sättet för oss att ha någon optimism. Annars kan vi säga att måhända är det här naivt att hoppas på politisk vilja, men i sådana fall så är vi på väg emot det Johan visade på grafen där och det känns inte som ett alternativ. Perfekt övergång till Lena Ek. Stort tack. Så glad får ni. Tack. Får ju inte missa de begagnade julsnörerna. Nej, precis. Eller hur? Nej.